Hej, hej! Na, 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 na. Okej. Hej, hej! Na, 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 na. Joel! Joel! Tjena allihopa! Idag hade jag tänkt att avslöja vinnaren på min giveaway-tävling. Så jag hade en giveaway på en Cisco Knife. 3930 kommentarer. Och nu är det dags att... load comments. Det är helt sjukt. Okej, så nu ska vi klicka på randomly pick winner. Ja, så nu ska vi klicka på pick winner-knappen. Så nu kör vi. Vinnaren är ELZ! Wow! Grattis! Wow! Yes, jag vann! Jag gjorde två konton. Okej, ELZ, du har vunnit min Shadow Daggers Stained Well Worn kniv värd 380 kronor ungefär. Grymt, och du subbar över. Fy fan, vilken jävla legend. Ja, jag säger bara grattis till dig. Som fan alltså. Grattis som fan alltså. Fy fan, jag känner mig riktigt glad. Men du, ELZ vann. Gör så här, ELZ. Kommentera vad du heter på Instagram. Ja, och det kont om alltså om ni försöker. Men jag vet ju jag ska göra, för jag subscribe. Om folk försöker fejka så gör inte det, för att Matte sabbar på den här killen. Det du behöver göra, ELZ, det är att kommentera vad du heter på Instagram. Har du inte Instagram så fixa det snabbt, så hör av mig till min Instagram sen. Men det här var grattis som fan, ELZ. Sorry till er alla 3700 som inte. Det här var nog allt för mig. Hej då.